find a ferret. And I'll, Did pet separera sig där? Jag vet inte varför. Allting är helt skevt nu. Alltså. Vänta, bara första veckan här på challenge ska man vara riktigt mystisk. Så. Exakt. Så det precis. Vad sa du nu? Ska jag bara gömma mig? Vänster. Yes. Okej. Monken har 11 000 liv. Det ska vi fan klara. Tack. Traps. Fairer än hela... Nu är jag bakom mig. Jag måste typ... Åh, fuck! Jag använder mina kulor, så jag måste hela mig själv. Nu kommer jag där. Jag har liksom inga... Jag kan liksom inte göra någonting! Sådär. Ja, det är helt sjukt. Ja, men det är... Alltså alla de här, man kan inte komma loss ju. Panic, baden. Ja. Oj. Yes. Oh! Let's go to 1000.